Då ska vi hålla oss kvar med designtanken, men istället för att prata om minskning eller återvinning så ska vi prata om själva råvaran. Det är ju en viktig parameter i det hela. Och när vi pratar om råvara på Naturvårdsverket och i koppling till plast så tänker vi att den kan vara återvunnen, biobaserat, och så lägger vi också in att den naturligtvis inte ska innehålla några farliga eller oönskade ämnen. Så de olika aspekterna på det här ska ni få höra om nu, och vi ska få höra från Mats på Emballator, från Margareta på Upphandlingsmyndigheten, från Anna från Substitutionscentrum som sitter där och från Henrik på Frost Pharma. Så vi börjar med Mats. Välkommen upp. Och enjoy your 4 minutes of fame. Bara fyra. Jag vet att det här är en utmaning för Mats. Bara fyra. Jag kommer avbryta dig. Ja, men jag hörs i mikrofonen. Yes, Emballator. Vi tillverkar rigida förpackningar. Vi har varit inne på torrvaror, är ju det enklast att vi håller oss till mer vätskefyllda bränsle, målarfärg, livsmedel med såsburkar, kalla såser, liknande. Vad har vi mer för spännande? Förslutningar till olika typer av flaskor är väl den utmaningen lite mer då, kring olika aspekter som jag kommer komma in på. Men den typen av vätskefyllt som ju gör att fly plasten, som många gör, är kanske inte att förespråka där heller, som jag vill tillägga egentligen. Tänker gå in på hur vi jobbat med att designa för råvara genom vår klimatstrategi som vi tog fram under hösten. Innehåller lite mer bitar än bara designa för råvara, men framförallt då inom plasten så har vi satt mål, och totalt sett så ska vi halvera vårt klimatavtryck per intäktskrona till år 2030 och klimatneutrala 2045. Inom plasten så har vi satt upp att de produkter där vi kan använda återvunnet, det vill säga lagstiftning och liknande, fungerar, så ska vi ha 80% av produkten ska till 2030 då innehålla återvunna råvara. Så när vi tittar idag på perspektivet att livsmedel, lite väl mycket begränsningar så vi har inte med det i siffrorna. Farligt gods, bränsle och liknande, också lite svårt, och läkemedel. Då landar vi på att vi kommer ha 30% återvunnen plast i portföljen. Men som sagt, att ändra sig lagstiftning och liknande och att vi kan ha mer, så är det 80% i varje produkt. För att ha en viss mån till att då förbättra egenskaper och liknande så att produkten uppfyller sin funktion. Huvuddelen som vi egentligen har också är att våra produkter ska vara 100% materialåtervinningsbara. Och vi vill inte gå den enkla vägen att vänta in kemisk återvinning och att det är storskaligt och allting, för att klimatavtrycket just nu som energiläget är ju inte till fördel, utan det ska vara enkelt att återvinna för oss är mekanisk återvinning. Och redan idag så har vi i princip hela vår portfölj i polyeten polypropen. Men vi har vissa produkter som gör att vi inte är på 100% idag, och framförallt då förslutningar som har lite kombinerade material. Så där har vi en utmaning. Vi har ju också metallprodukter. Vi har även rigida förpackningar i aluminium och plåt där det behövs. Och i övrigt i klimatstrategin så är det ju även då kring energiförbrukningar, transporter och ett område lite som Volvo var inne på, att closed loops. Var kan vi för våra produkter hitta det cirkulära, att vi faktiskt får tillbaka våra produkter igen och kan göra. Och även då kan få en större fördel att lyckas med livsmedel till exempel också då. Om man tittar mer på de exakta siffrorna, det är ju lätt att sätta en strategi och lite siffror. Men det finns ett underlag, så att i huvudsak för att landa på en halvering så är det att använda återvunna material. Vi startar, kan man ju tillägga då, 174 000 ton CO2-utsläpp idag. Vi räknar med en tillväxt till 2030 som gör att basen ökar ytterligare. Och utifrån det då, så den största reduceringen kommer vi göra i att använda just återvunnet material. Och den enkla anledningen är ju, som de flesta vet, att det stora dilemmat med plast är förbränning, som då ger stora utsläpp, mer än egentligen tillverkningssteget. Reduktion har vi ju pratat med, jag valde att ringa in den lite här också, att det är faktiskt ett rätt stort steg för oss där också. Även om en viss del i denna bilden då även är metall. Men är att reducera. Mitt målsättning, jag har jobbat mycket med lin och liknande också, att ständig förbättring, det går att kapa någon procent hela tiden på produkter, på material.
och att ta det steg för steg och inte, som någon var inne på innan, också vänta på det här perfekta. Så här mycket måste vi ta. Biomaterial har vi också med. Inte vårt huvudfokus att gå på återvunnet för att stimulera den cirkulära delen, som också är en förbättring. Och likadant så är det lämnat idag att det finns inte obegränsat med biobaserad plast. Där har vi sagt att då på den övriga delen som inte kommer att ha återvunnet, att vi ska ha 15% biobaserat som ett genomsnitt i den basen av våra produkter. Alternativt då 100% i 15% av de produkterna. Så är vi någonstans mellan 5-10% av vår volym som har biobaserat i sig. Och idag står ju bioplast för mindre än 1% av tillverkningen. Så att det gäller ju att den delen också får stimulans med olika incitament att komma igång med mer biobaserad produktion. Och sen har vi även med designinnovationer. Att helt enkelt, vad kan vi göra för helt andra produkttyper än vad vi gör idag? Som också då ska bidra med mindre användning av plast. Hur når vi egentligen detta då? Nu tittade jag inte vad klockan var när jag började, men det kan man ju räkna ut vad den var. Ja, men det går rätt bra då. Vi startade vårt innovationscenter för, ja, det är snart 3 år sedan nu. Däremot så hade vi våra nya lokaler klara i juni förra året med invigning. Där fokuserar vi väldigt mycket på att skapa egen kunskap. Hur fungerar olika typer av barriärer? Som ni hörde på vårt sortiment så är det väldigt mycket med inte bara enkel vätskebarriär utan mycket kemikalier. Så kemikalieresistenser, syret som påverkar de flesta av våra produkter. Så vi analyserar väldigt mycket kring barriär och hur kan vi lyckas få bättre barriärer med monomaterial. Att använda rätt plasttyp som har rätt barriär. Och givetvis då utmaning med återvunnet material att det uppfyller det också. Men det kan vi analysera själva. Likaså i hela den här klimatstrategin att ha faktabaserade beslut. Ni ser staplarna här. Och den gråa staplen är ju då en produkt med end-of-life-förbränning kontra den lite röd-orangeaktiga en produkt med mekanisk återvinning. Vi måste alltså se till att återvinna mera. Vi håller också på med att köra lite egna loopningar och tester. Rätt så mycket när man läser om när man gör lite tester och har blandat olika saker. Hur mycket påverkar det nästa produktion? Vi loopar så många gånger som möjligt för att se att det inte påverkar mer och mer efter många uppvärmningar. Och så analyserar vi våra instrument för att då se hur påverkas plasten. Blir den nedbruten och liknande delar. En annan viktig del, kanske inte direkt som man kopplar till att designa för rätt råvara. Men jag vill ändå slå ett slag för våra kärnvärderingar. Vi är ett familjeägt företag, fjärde generationen. Jag brukar ibland när jag pratar så här säga då att liksom början av 2000-talet alla företag satte liksom, nu måste vi sätta våra kärnvärderingar för det hade kommit en bok. Och att liksom, vad är våra kärnvärderingar? Och så kommer det med innovation. De flesta någonting kring utveckling. Kund, givetvis med. Och så kanske ytterligare några andra delar. Våra ägare gick ut i skogen, plockade stenar, plockade kottar, gjorde lite träbitar. Och riktigt tänkte igenom vad står vårt företag för. Och bland annat står det för rena händer. Ingen greenwashing från vår sida. Det står för innovation. Vi skapade innovationscentret. Det står för att verka i samhället och långsiktighet. Nu satsar vi 80 miljoner i en tublinje för att verkligen kunna då producera återvunna tuber med rätt kvalitet på rätt sätt. För att allting, eller rättare sagt, jungfruliga material har ju sådana jättefördelar. Det finns en mängd kvaliteter och man kan skapa det mesta. Återvunnet är i sin linda. Det gäller också att ha rätt process. Det ställer större utmaningar på både kompetens och process. Och för er som inte har blivit terroriserade av mitt ansikte innan, gå in på LinkedIn. Slå in och sök på en liten hashtag personen på bilden så kommer ni efter det alltid att återvinna era plastförpackningar. Det var det hela. Och jag är innovationsansvarig på Envalator, glömde jag säga. Tack så jättemycket Mats. Då är det Margaretas tur att komma upp här. Det är fullt med tips på Mats LinkedIn om hur man ska göra bättre. Du har en bild där. Så.
Nu hör ni. Jättebra. Tack så mycket Margareta Berg från Upphandlingsmyndigheten. Och här ser ni framsidan på vårt nya regeringsuppdrag. Upphandling som bidrar till omställning till en cirkulär omställning, ekonomi och ett fossilfritt samhälle. Det är vår handlingsplan som vi kommer att jobba med nu under 22, 23 och 24 med en återrapportering 2025. Och det här är ju en viktig del av vårt arbete, men jag vill idag lyfta fram det stöd vi redan har. Och vi kommer att titta på hur vi kan styra mot en cirkulär omställning. Och i den här handlingsplanen då så vill vi också lyfta fram befintligt stöd men också alla insatser som vi har gjort. Och vi har ju redan haft uppdrag inom cirkulär ekonomi och Agenda 2030. Och i det här arbetet då med handlingsplanen så kommer vi att fokusera på flera områden som handlar om att jobba med branscher och materialströmmar. Men också jobba med upphandling som strategiskt verktyg. Men också stöd i upphandling, innovation, upphandling, dialog och samverkan och kommunikation. Och en viktig del är ju att samverka och kommunicera med alla. Och vi har ju också upprättat då en samverkansgrupp och en referensgrupp för dialog och samverkan. Och en viktig del är ju att lyfta fram det stöd vi redan har. Så att nu tänkte jag just att jobba med plasten och plastströmmarna i samhället har vi gjort sedan 2019. Och en materialström som vi har samarbetat med Naturvårdsverket. Och här gäller det verkligen att tänka nytt om plasten i offentliga inköp. Och här har ju den offentliga beställaren en viktig roll, men också leverantörerna som ni hörde. Så just att driva en samhällsuppställning kräver den här samverkan mellan leverantörernas arbete för att driva på utveckling. Men också den offentliga beställaren. Och en viktig del av det här stödet som heter Minska, cirkulera och tänk nytt om plasten är ju att som offentlig beställare jobba med hållbar plastanvändning vid sina inköp. Att försöka tänka på att minska materialen och som det hörde så är det stora vinster man kan göra med att tänka på materialen vid designen. Och även minska användningen av fossil råvara. Och sen är det också viktigt att cirkulera och återanvända produkter och material men också återvinna och sen då jobba med innovativa lösningar. Så vi har ju kraven finns redan i vår enkettjänst, så där kan ni titta på dels designkraven och som nu också Anna var inne på så innehåller de här kraven som Anna pratade om just att tänka på monomaterial men också tänka på tryck, etiketter och hur man ska designa en bra plastförpackning. Och tittar man nu på plastflödena i samhället så ser man ju att plastanvändningen ökar ju. Och man har ju sett att per år så ökar plastanvändningen och plastflödena med 30 kilo per person och år. Så det är ganska mycket. Så här kan man verkligen göra väldigt mycket i sina offentliga inköp. Och sen så har vi också krav på materialåtervunnen plast. Så här är det viktigt att det finns en efterfrågan, att det finns tillgång på marknaden. Och även att jobba med innovativa lösningar. Så en viktig del här är ju att verkligen som en offentlig beställare kunna göra skillnad i sina offentliga inköp. Så gå in och titta i vår kriterietjänst. Kraven finns redan där. Och vi har då krav för förpackningar inom vård, livsmedel och bygg. Och det handlar om att designa rätt, att jobba med lösningar för hållbara förpackningar. Men också ställa krav på materialåterbunden plast. Och inom livsmedel, Anna var inne på trågen. Och här har vi verkligen roligt att det händer så mycket. Så vi har ju kraven är lite olika beroende på bransch och område. Men här ser man verkligen då vilken förflyttning det kan ske om man ställer krav på tråg och återbundna dryckesförpackningar som är kraven inom livsmedel pekar på då, materialåterbundna tråg och livsmedelsförpackningar. Sen så har vi även krav inom livsmedel på förnybar plast och även att man jobbar med returlådor i hela värdekedjan. Så kraven finns, gå in i vår enkettjänst och titta. Tack så mycket. Så det Margareta vill säga är att det är väldigt lätt att göra rätt eftersom ni har redan jobbat med. Ja, kraven finns, men som ni alla är inne på, man måste jobba tillsammans i hela värdekedjan för att komma framåt. Tack. Precis. Tack så jättemycket Margareta. Då säger vi hej till
Anna som jobbar på Substitutionscentrum. Välkommen, och då handlar det lite mer om att byta ut saker. Ja, hej på er allihopa. Jag är lite förvånad över min bild som är väldigt lila när den brukar vara grön. Men jag tänker att det går bra ändå. Som sagt, Anna Jakobs heter jag och jag är centrumledare för Substitutionscentrum. Och för er som inte känner till oss, Substitutionscentrum är ett regeringsinitiativ. Vi har uppdrag från regeringen att stötta företag och andra organisationer för den delen också i att fasa ut farliga kemikalier från sina produkter och processer. Och vi är placerade vid forskningsinstitutet RISE. Vi har ju varit inne på det här och Anna sa det kanske väldigt kraftfullt att en viktig förutsättning för att kunna öka cirkulariteten av plastmaterial är just att det är giftfritt från början. Att man inte får in de här substanserna i sitt kretslopp. Och det betyder ju att man får fasa ut dem redan när man designar och formulerar sitt material. Nu är det ju inte så enkelt, det har vi också varit inne på. En utmaning är ju att de här tillsatserna är ofta där för att de ger en viktig funktion till materialet. Så att det kan vara svårt att bara ta bort dem utan att samtidigt påverka funktionen. Så därför måste man i designprocessen självklart titta på både toxikologi och funktion, men även såklart andra aspekter som ekonomi, livscykelperspektiv och så vidare. Och ja, det är utmanande. Och det vi försöker göra i Substitutionscentrum då är att slå ett slag för en metodik som heter Alternative Assessment. Som är ett väldigt systematiskt sätt att strukturera upp, att kunna hitta och jämföra olika alternativ utifrån de här olika parametrarna. Vill man veta mer om den här metodiken så finns det en hel del information om det på vår hemsida som jag har satt upp adressen till här. Det finns också en utbildning som är inspelad i förväg som man kan titta på som går igenom Alternative Assessment-metodiken steg för steg. Vi har också varit inne på att den som inte själv tillverkar material kan ju istället ställa krav på sina leverantörer. Och där vill vi hjälpa till. Det kanske inte är aktuellt för er som sitter här i salen, men känner ni någon som behöver hjälp att komma igång med det här så har vi en utbildning i att ta reda på vad ens varor innehåller för kemikalier, ta reda på vad som är farligt och även komma igång med att ställa krav i leverantörskedjan. Ja, det var kort om Substitutionscentrum. Som sagt, vi jobbar med information och inspiration. Vi håller utbildningar, vi försöker ta fram och tillhandahålla verktyg och metodik. Och nu har jag refererat mycket till hemsidan, men det, jag tänker att det är en ingång till oss. Så via hemsidan kan ni hitta in till oss. Förutom jag som är centrumledare så har vi 3 stycken rådgivare som har olika expertområden som man kan få prata med och få hjälp av. Och genom vår placering på RISE så har vi också närhet till ämnesexperter. Till exempel våra polymerforskare var en del är här idag. Och ja, det var kort om oss och vad vi vill göra. Tack så mycket. Tack så jättemycket, Anna. Det finns säkert många här som kan finna hjälp och stöd hos er. Då ska vi röra oss lite mot biobaserade. Henrik, varsågod. Kan du hålla i den där och hålla en mick samtidigt? Vi hoppas det. Där. Är på den här, eller? Ja. Bra. Hej, Henrik Alfredsson, Frost Pharma. Merparten av våra produkter hoppas jag inte behöver använda det akutläkemedel. Så att de ska ni undvika om ni kan. Däremot så jobbar jag med olika smarta lösningar för vården. Ni hörde tidigare Diego pratade om handskar och förkläden och så vidare. Men ni kanske kommit i kontakt med vissa produkter om ni har småbarn, gått till apoteken, såna här doshjälpmedel, dosprutor, doskoppar och sånt där. De är våra på alla apotekskedjor i Sverige. Och de bytte vi ut, så tidigare så kom de från Kina i container. Gick inte åt att använda. Men de producerar vi nu i Eskilstuna istället, såna här bioplast. Så det var det första vi började med. Men sen så när vi jobbade med apoteken så kom jag över sådana här riskavfallskärl. Och det är kanske liksom fotosyntesen, kanske inget man grubblar över dagligen.
Men de här finns ju överallt. Ni har vaccinerat er, ni har gått till vårdcentralen, ni kanske gått till veterinärer. Har ni tatuerat er? De finns hos tandläkare. De finns överallt. Och det här liksom delas även ut, lite mindre såna här kärl delas även ut på apotek om man är diabetiker till exempel. Men det är enorma mängder visar sig. Så det är 4 miljoner kärl, allt ifrån små halvliter kärl upp till 50 liter kärl. Och allting går till förbränning. Och det här ju tillverkas ju, de här, merparten av de här 4 miljoner kärl, de tillverkas i Sydeuropa, fraktas på långtradare upp till Sverige. Ni, inom sjukvården så är det mängder av plastprodukter som ska slängas, som är smittförande. Det kan vara stickande, skärande och så vidare. Men det är, man lägger plast i plast i plast och sen så går det till förbränning. Inte så smart tyckte vi. Så vi försökte hitta lite smartare lösningar på detta. Och tillsammans då med Stora Enso och med Mälarplast så har vi designat i biokomposit. Så den här är gjord av, ni får gärna komma och lukta på den här sen. Det är lukta trä och det är trä också. Så vi tar fram ett som heter WoodSafe, som alltså riskavfallskärl, som är den första i världen faktiskt, vad vi vet i alla fall, som är UN ADR-godkänd för stickande skärande och även cytostatika och så vidare. Och som är gjord alltså i ungefär hälften sågspån och resterande är ju en polymer också. Och det kan vara återvunnen plast eller biobaserade polymerer i en mix. Och som vi sa tidigare här med de biobaserade polymerna är prismässigt så är det fortfarande, behöver de komma ner en hel del. Men tekniskt är det redan löst. Och egentligen har enkelt uttryckt hälften sågspån och hälften biobaserade polymerer. Vilket är välja fördelar med det till förbränningen. Så enligt SCA så är det ungefär hälften reduktion med över 50% vid förbränning. Och i och med att det är ungefär 4000 ton av de här riskavfallskärlen som bränns i Sverige varje år så är det enorma vinster också då. Och det här intressanta med det här, det är ju samma flöde överallt i hela Europa. Det ser ju likadant ut. Om vi har 4 miljoner kärl i Sverige så kan man räkna ut hur mycket kärl vi ska undvika och bränna i Sydeuropa också då. Och så finns det ju stora fördelar att producera här i Sverige. Om man tittar på energimix så är det ju en väldigt fördel att använda en kilowattimme i Sverige jämfört med Italien eller England eller Spanien till exempel. Så det är en väldigt logisk produkt. Sågspån som är, alltså det är en restprodukt. Det är så fint sågmjöl så det går stor än så kan inte använda till någonting annat. Vi tar användning av det och sen så kan vi egentligen använda så smarta polymerer som möjligt för att få ihop det här till det här kärlet som funkar. Så en enkel lösning. Som sagt, vi har löst hur man ska gjuta det materialet. Det har varit lite utmaningar. Det beter sig lite annorlunda. Det är lite, inte lika flexibelt, men det är hårdare. Så därför får vi tänka om både hur gjutformarna ska se ut och hur man ska fylla det här, kyla och så vidare. Men det är löst. Och vi har nu, det är de här som ni ser här. Som de finns ute, de är till och med upphandlade i Region Stockholm. Ni går ni till apoteket AB i alla fall idag. Och vill ha sån här burk för som diabetiker så får ni WoodSafe idag. Folktandvården och en mängd andra aktörer. Jätteintresse från England också. NHS har ju ganska höga målsättningar. Så det är en jättespännande produkt. Och vi har även löst tekniskt. Inom några månader kommer 50 liter kärl också. Så vi har hela serien från halv liter upp till 50 liter också. Och det här är bara början. Det här, allt, i och med att allt det här ska förbrännas så är det ju uppenbara vinster. Men det är ganska mycket tråg och backar och det ska transporteras vacciner över hela världen och så vidare. Så det är bara början då. Det var det. Tack så mycket. Tack. Henrik. Nej, du står kvar, står kvar. Då tar vi vi tar upp alla och så ska vi se om vi har kommer att stå lite här. Jag ska flytta på mig. Och så ska vi se om vår andra Henrik kan leverera några frågor från publiken. Henrik 1 och Henrik 2. Och då behöver du en mic. För att röra dig dit. Så där, vi börjar med Margareta, Upphandlingsmyndigheten.
Vet ni i hur stor utsträckning som kriterierna används och vad är det största hindret mot grön upphandling? Vi vet nu att man börjar jobba i branscherna. Det handlar ju här om att göra en kartläggning, av sina behov som offentlig beställare. Sen gäller det att det finns leverantörer på marknaden. Men de största, vi ser ju också nu branscher som har kommit långt i livsmedelsbranschen där man har jobbat med kraven. Och sen ser vi en förflyttning, så det är olika mognadsgrad. Det finns en väldigt stor potential inom bygg och stora plastflöden, men även inom vården. Och en viktig del är ju att branscherna kan materialförsörja varandra. Att man kan ha materialet som en råvara och återvunnen plast som en källa till material inom andra branscher. Till exempel inom, som vi hörde då från Malin, Volvo Cars till exempel. Det handlar mycket om den här spiralekonomin, det är affärer det handlar om. Så att vi ser att kraven börjar användas. Men det handlar framförallt att ha den här marknadsdialogen. Att förstå sina behov i offentliga inköp. Ha dialog med leverantörerna och kunna ha den marknadsdialogen. Få in nya lösningar när man gör sina upphandlingar. Tack. Det här vet jag inte riktigt vem. Det kanske ni får svara på allihopa. Vad finns det för incitament för företag att skapa egna closed loop-system? Kanske passa förpackningarna rätt så bra då. Nej, incitamenten är ju mycket. Då vet vi, delvis vet vi vilket material vi får tillbaka och har bättre förutsättningar att lyckas med produkterna om och om igen. Att vi använder vårt egna material. Så det är ju ett bra incitament att veta materialet. Likadant så ger det lite extra utmaningar och stimulans till att hitta de kostnadseffektiva logistiska lösningarna också på det sättet att minska avtrycket om man kan skapa sin egen loop på det sättet. Tack. Det har kommit lite frågor till Woodsafe här också. Jag ska se. Det här kanske du sa om det eldas eller återvinns, men det eldas. Ja, allt det här förbränns. Mm. Det är riskavfall. Det är tre specialanläggningar i Sverige som hanterar det. Ja, och sen har det kommit för vad kostar det era kärl om man jämför med vanliga så att säga? Ja, målsättningen är ju, som sagt, plast är väldigt billigt. Så det är problemet. Men något dyrare än de som finns idag. Så det där försöker vi hitta. Så det är en kompromiss egentligen med återvunnen plast och sågspån. Men sågspån är väldigt billigt. Speciellt om det är restavfall. Så att vi hoppas kunna matcha det vanliga plasten. Tack. Det var nog det jag hade ungefär. Mm, det är perfekt för nu är klockan dags att byta ämne. Tack så jättemycket alla fyra.